Människan har alltid levt i och av naturen, men i slutet av 1700-talet hade det vetenskapliga sättet att studera, analysera och använda naturen börjat förändra livet för allt fler. Större städer växte upp, ångmaskiner satte fart på industrialiseringen, och i samma period började de romantiska filosoferna, poeterna och konstnärerna att se på naturen på ett nytt sätt. De menade att i grunden är människan och naturen ett och detsamma, och att det i både naturen och människan finns något oförklarligt, en levande och helig kraft i ständig förändring. För dem blev naturen en plats att se och förstå sig själv, samtidigt som det var en tillflyktsort från den moderna världens tumult.